Nu tänkte jag visa ett litet trick som jag tycker är bra när man ska räkna multiplikation med tal som kanske är lite större än de vi har när vi övar på den vanliga multiplikationstabellen. Men vi börjar ändå med ett ganska lätt exempel. Och då ska jag räkna ut 3 gånger 12. Då kan jag göra så att jag delar upp det här i två talsorter, alltså i tiotal och ental. Jag delar alltså upp tolvan i 10 plus 2, för 12 är ju 10 och 2 om vi delar upp det. Och då kan jag först räkna ut 3 gånger 10 och därefter lägga till 3 gånger 2. Då har jag ju tagit 3 vid två tillfällen och multiplicerat, först med 10 och sen med 2. 3 gånger 10 är ju 30, 3 gånger 2 är ju 6. Och då blir ju svaret 36, 30 plus 6 är ju 36. Alltså 3 gånger 12 är lika med 36. Jag kan också rita upp det här för att visa det här ännu tydligare Nu har jag gjort en rektangel Som är tre rutor bred på den ledden 12 rutor på den ledden Och då är ju alla de här rutorna 36 rutor, det vet vi för det har ju räknat ut sedan innan Men för att göra det här ännu enklare då för att rita upp det här som vi har gjort Så har jag delat upp den så här, jag drar ett streck här Och då har jag ju 10 rutor där Alltså 10 Och jag har två rutor kvar där Och jag ska färglägga det här så blir det ännu tydligare Vi låter den vara blå Och den här sista lilla snetten får vara rosa Den där är ju alltså 3 gånger 10 som är lika med 30 Den där lilla 3 gånger 2 som är lika med 6 Och då ser vi att 30 plus 6 är ju 36 Så här har vi gjort samma sak fast vi också har ritat upp det Det är alltså den där delen som är den rosa eller om vi den skulle vilja tänka till den där Och 3 gånger 10 skulle då vara den här blåa delen som blev 30 Och då har vi delat upp det i två delar så blir det lite enklare Vi ska ta ett exempel till och då tar vi den här 4 gånger 13 Då gör vi på samma sätt. Vi börjar först utan att rita och sen eh, gör vi också likadant som innan att vi ritar 13 kan vi ju dela upp i 10 plus 3 Alltså först 4 gånger 10 och sen lägger vi till 4 gånger 3 och 4 gånger 10 är ju 40 och 4 gånger 3 är ju 12 Alltså har vi svaret 52 Så 4 gånger 13 är alltså 52 Vill vi då rita upp det här på samma sätt Så tar vi och räknar 10 rutor fram Då kommer vi hit Och hela den här är ju 13 rutor lång Och den är 4 rutor hög Och delar du upp det här 13 så har vi ju 10 rutor fram dit och så har vi tre kvar där Vi kan ju färglägga dem som vi gjorde innan Och då kan vi se att 4 gånger 13 eh, Delar vi upp då i först 4 gånger 10 Som är 40 Alltså den här blåa är ju 40 rutor Och den rosa Där har vi ju 4 gånger 3 som är lika med 12. Det är alltså 12 rutor där. Så 40 plus 12 är alltså 52. Det blåa vi hade här det var alltså det där 4 gånger 10 som var 40. Och det rosa 4 gånger 3 som var 12 Det hade vi alltså här i vår uträkning och där. Så så här kan man alltså göra om det blir uppgifter med multiplikation som är lite större än de vi vana vid från multiplikationstabellen, då delar vi upp det i olika talsorter och räknar steg för steg.